Guys, idag så blir det då information om studenten del 2. Ja, jag hade bara hörlurar på mig. För att jag har suttit framför datorn och yes. Ja, det är hörlurarna på sidan. Yes. Den här grejen som ni ser. Yes. Ja, men nu vill jag yes. Info om studenten. Del 2 av 4. Nu är det mars. Yes. Nu är den här uppe. Yes. Ja, jag vill bara se. När studenten börjar. Det börjar den 7. Om ni inte glömmer bort det. Det är den 7 juni. 7 juni 2022. Som jag tar studenten. Alltså i år. Herregud. Snart smäller det. Nu är det bara typ 3 månader kvar. Det går fort. Det kommer gå fort. Snart är det april. Ja. Så är det. Och sen är det maj. Och sen är det juni. Ja. Sen lämnar jag gymnasiet. Sen går inte jag på grundskola eller gymnasiet. Jag kommer ihåg när jag gjorde videos. Första dagen om Kungsmansskolan. Jag kommer ihåg när jag gjorde det. Ja. Ja, men då var det här. Tack för den här infon. Del 2. Så kommer del 3 i april nästa gång. Sen del 4 i maj. Yes. Ja, men då får jag tacka för er som tittar på denna info om studenten. Säger jag gilla och kommentera. Prenumerera. Sätt på ring klockan och dela. Så missar ni aldrig en video. Och snart så fyller jag 21 år. Snart ses. Snart kommer jag. Vi ses när jag är 21 år. Snart är det dags att fylla år igen. Yes, då fyller jag 21. Yes, vi ses. Hej.